Bästa hjälp man fått i skolan? Ge möjligheter till de som inte har lyckats. Motiverande och stimulerande. Förut var det kaos i huvudet. Nu är det ändå så här liksom organiserat. Glädjefullt. Alltså mycket glädje. Bra ställe att vara på. Liksom. Det är svårt att säga det endast i en liten mening, för det var så mycket man liksom fick hjälp med. Ja, rösterna är många om plug-in-projektet som startades 2012 med syftet att motverka studieavbrott i gymnasieskolan. Satsningen beviljades stöd av Europeiska socialfonden och det är SKL, Sveriges kommuner och landsting, som har samordnat projektet. Ett 60-tal kommuner i 5 regioner har deltagit. Kalmar och Kronobergs län har bildat en region där regionförbunden har varit samordnare. I Vimmerby och Hultsfreds kommuner valde man att samarbeta och anställde en gemensam projektledare i plug-in-projektet. Syftet är att hjälpa elever och hitta vägar för dem att inte avbryta sina studier. Att fullfölja sina 3 år på gymnasiet. Det är grundsyftet med plug-in-projektet. Sen jobbar jag väldigt här i Vimmerby väldigt individuellt med eleverna. Det är via elevhälsan jag får mitt uppdrag idag. Att möta de här eleverna då och hitta motivationen för just dem. Och i Hultsfred arbetar vi med mer utifrån lärarhänseende. Vi har startat upp utbildning i mindset bland annat, där vi lyfter frågor och om tankesätt och ändra våra tankar och vårt bemötande mot våra elever. Skolan har aldrig riktigt varit så här min grej, eller jag har inte brytt mig jättemycket. Så blev det på lektioner när det var något tråkigt att man satt vid Facebook eller gjorde något annat istället. Och sen blev det för mycket rester och dåliga betyg, så då måste man ta tag i det. Det började väl ettan. Jag tog inte skolan på allvar, var lat. Så jag hellre hemma och spelade dataspel. Man har fått en hjälp och det stödet man behöver. Typ mer personligt än av typ en mentor. Det har hjälpt mig på många sätt. Jag har ju först och främst kommit i fatt och blivit mer motiverad, och Linda är väldigt bra. Där kan man ju titta då på. Men jag tycker att vi har lyckats ganska bra. Man får inte ha för bråttom i det här projektet, utan man måste få med sig alla på banan, och det handlar ju om hela organisationen, att vi får ett gemensamt tänk kring våra elever och vårt bemötande mot våra elever. Alltså, det mesta arbetet är ju ändå själv, för alltså det är ingen som tvingar en att gå dit. Så man får ju ta ansvar själv, men sen hjälper ju Linda till väldigt mycket. Sen är det mycket tålamod som gäller också, man måste ju se till att göra det med. Man kan ju inte bara gå dit och inte göra någonting. För mig var det väl nästan direkt när jag typ började med Linda som jag kände typ, men nu får jag den hjälpen jag behöver, så nu kommer det funka. Så kände jag också. För innan så var det ingen som hjälpte. Typ brydde sig inte så här personligt sett. Nej. En kommun som valt ett annat arbetssätt är Emmaboda. Här valde man istället att förlägga plug-in-verksamheten på en gård ute på landet. Många av dem har ju varit hemmasittare, suttit hemma väldigt mycket. Så vi tänkte satsa på det här med att frisk luft och vara ute mycket. Och vi tror att det har mycket en bra påverkan på dem. Och de här som du säger, de här som har suttit hemma länge. Jag trodde faktiskt att det skulle vara mycket svårare att uttaget få de här personerna hemifrån. Andreas och Jonathan är 2 av de ungdomar som har varit med i projektet i Emmaboda. Båda hade hoppat av gymnasiet och satt mest hemma när Niklas och Vaine träffade dem. Vi bjöd ju in dem till delaktighet. Vi sa ju att vi är inte hundra på hur vi kommer ha det här ute. Vi får jättegärna vara med och forma. Vi är ju ändå lite äldre och de har lite andra tankegångar. Så de har ju varit med mycket i processen det här året som vi har kört. Mm. Sen har ju ändå syftet varit att man ska liksom få upp energinivåerna, stärka självförtroende, men sen tillbaka till skolan eller eventuell praktik. Efter sin tid i plug-in-projektet har både Andreas och Jonathan hittat tillbaka till skolan. Idag går de på Vilhelm Moberg-gymnasiet i Emmaboda. Jag tänkte mig så liksom bara komma in alltså första dagen, sen så får jag se liksom
hur jag trivs. Och sen liksom så flöt det på bara liksom. Bara man vågar liksom börja någonstans så kommer det gå bra. Det är ju basen för själva verksamheten, men det är ju att bygga en goda relation till ungdomarna och deras familjer. Det är ju det allra viktigaste. Alltså det har varit som en hemmamiljö hela tiden. Och man vet att man kan lita på Niklas och Aine. Många har besvikelse från vuxenvärlden, tappat förtroendet. Och det handlar ju lite om att hamna i de situationerna. Att man känner sig trygg med, att ungdomarna känner sig trygga med oss. Och det är ju de samtalen ofta som det har luckrats upp och man har vågat släppa ut kanske det som man har burit med sig som ofta inte framkommer i skolan. Man träffar lärare i skolans värld har man ju inte tid. Det är många elever. Vi har ju möjlighet i denna lilla skalan att kunna ta oss tid. Det tror jag har betytt jättemycket. En av de första kommunerna att komma igång med plugin var Lessebo, en liten kommun med lite speciella förutsättningar. Man saknar en egen gymnasieskola och tillhör de kommuner som har lägst studieresultat i hela landet. Vi har ju ett gäng ungdomar i Lessebo som är relativt långt ifrån studier och kanske inte ens har fullständiga grundskolebetyg. Det var den gruppen som var vår målsättning, eller de som kom in på gymnasiet och tidigt hoppade av. Så vi kände att det vi ville göra var att anställa en form av ungdomscoach som försökte få igång de här ungdomarna. För några av dem satt i stort sett bara hemma och spelade tv-spel eller dataspel och i stort sett inte gjorde någonting och hade något socialt umgänge. Vi har ju väldigt mycket jobbat med att ungdomarna ska hitta själva vad de vill de göra, hitta meningen, träffas på ställen. Har varit en metod som har funkat bra här där de inte känner sig, ofta har man varit väldigt trött på skolan. Man har av någon anledning inte fungerat i skolmiljön tidigare, så då att bjuda in dem till skolmiljön upptäckte vi ganska snabbt att det inte var rätt metod. Så det kan vara att vi är här på fritidsgården eller att vi är på ett café eller en pizzeria, sitter och snackar. Håkon, han hjälper mig för allt som jag behöver. Han var också min mentor innan. Och sen nu han hjälpte mig förfarande också och frågade hur jag mår i skolan. Och han är snäll och bra. Först i början var jag helt negativ om det. Jag ville inte ha hjälp eller komma in någonstans. Men till slut så sa jag ja ändå och det har gått jävligt bra. Så var till Helsingborg, tittade på skola. Sen här i Kalmar har jag också varit i skolan. Så. Han har hjälpt mycket. Det handlar väl om att lyssna på varje ungdom. Det är väl faktiskt ta sig den tiden. Det tar tid med varje ungdom. Man får inte bli besviken. Eller, det är klart man blir besviken, men man får inte. En ungdom som inte dyker upp tredje eller fjärde mötet man träffar, så får man fortsätta försöka boka in nya träffar. Nej, jag har ju märkt mycket. Att när man frågar om hjälp så fick jag inte det. Och nu helt plötsligt om någon bara, men jag ska hjälpa dig. Då var jag nog negativ. Bara, vad ska du göra åt mig liksom? Så jag var ju redan negativt inställd på det. Men sen blev det ju positivt. Vad var det som fick dig att vända för dig? Att jag började lyssna på vad Hugo faktiskt sa. Sen tänkte jag, okej, men jag ger den en chans. Och sen blev det ju liksom bättre. En kommun med helt andra förutsättningar är Växjö. Här valde man att anställa en arbetsterapeut som i pluginprojektet har jobbat på de tre stora gymnasieskolorna. Teknikum, Katedralskolan och här på Kungsmalsskolan. Vårt syfte här i Växjö var nog att försöka möta elever så tidigt som möjligt egentligen. När det kanske strular till sig lite i gymnasiet, när man känner att man inte riktigt koll på läget. Att då tidigt gå in och liksom ge stöd till de här eleverna utifrån vad de själva tycker att de behöver ha hjälp med. Inga sådana här planeringar har redan fastnat på mig, så här liksom vanliga planeringar. Men tack vare hennes prat har jag lyckats skapa en egen, en egen teknik på vad jag ska göra. Och det är det som är liksom, så som hon har hjälpt mig att
fått ta tag i mitt skolarbete. Det vi gjorde var att vi först bara pratade tillsammans. Vad var det exakt jag ville ha hjälp med? Hade jag liksom svårighet att hitta någon teknik, studieteknik att plugga med? Eller var det bara liksom att få koll på vad det var att jag skulle göra? Och det var just att jag behövde få koll på vad det var jag skulle göra för att jag hade ingen aning om var jag hamnade och lärare liksom bara, vad är den här uppgiften, vad är den andra uppgiften? Jag tycker att de allra flesta eleverna har varit positiva. De har själva kunnat se att de kan påverka sin egen situation. Och bara att se någon få den känslan eller hjälpa någon i den känslan tycker jag känns som ett lyckande. Hon lyckades få mig att hitta en planering. Och när jag gjorde det så hittade jag också alltså både en vilja och liksom ett sätt att jag klarat allting. Och kom i fas och liksom känna att det här kan vara rätt kul, för nu liksom, nu händer det grejer. Nu flyger uppgifter in som de ska och får positiv feedback med betyggrupp och nu är det kul så här. Att pluginsatsningen har varit en regional satsning i Kalmar och Kronoberg har också varit en bidragande faktor till framgången. Plugins projektledning på regionnivå har ju kommit nära oss. Och det är ju alltid värdefullt att ha flera, att bolla med och flera, att få hjälp och se att vi är på rätt väg. Och det andra är ju att kommunerna i regionen kan ta vara på varandras erfarenheter när det ligger på regionnivå. De här fyra olika pluginprojekten har alla olika förutsättningar och har valt att jobba på olika sätt. Men alla är överens om en sak. För att lyckas måste man lyssna på ungdomarna. Det handlar om att skapa en nära relation till de ungdomarna man träffar. Det går inte bara att köra på. Alla är unika och har olika med sig i bagaget. Så det gäller att vara väldigt ödmjuk när man börjar att träffa ungdomarna och skapa den här relationen. Vi hade ju bestämt oss för att vi skulle vara tydliga och verkligen titta på varje individ, vad de hade med sig i bagaget. Ta reda på hur de hade haft det innan. Det tycker jag man märker, att det är många som tycker, många tycker att det har varit så skönt att få själva verkligen säga vad de tycker. Man har fått gott om tid och liksom, det här är viktigt för mig. Hitta de här miljöerna som är naturliga för varje ungdom att sitta där och prata i deras lugnare miljö. Det är ju så att en kebabtallrik kan vara en bra konversationsöppnare. Och så gäller det att hitta den här lilla mekanismen hos varje individ som gör att man får igång deras egen drivkraft. För det är de som ska lyckas. Det är inte jag som projektledare, utan det är varje unik elev som ska lyckas.